Fotboll, en känsla, flera världar i en, mening och gemenskap. Möt det oväntade, låt inget få hindra dig. Allt sker utan kontroll och lojalitet är viktigare än allt annat. Stå upp för dina kamrater, möt motstånd, det efterlängtade, det fasansfulla. Folk som dyker upp, folk som går hem, matcher och inlevelse. Tänja gränsen. Ord som annars aldrig sägs. Låt det vara för mycket. Många känslor. Mycket kärlek. Tillsammans kan vi.